Hallå! Jag heter Lovisa, ni kan kalla mig Lo. Jag kommer inte att prata lika länge eller lika precis som de mer erfarna talarna som har varit här idag, utan jag kommer hålla mig ganska kort. 1919 talades det mycket om kvinnlig rösträtt under 1 maj. Det var något som länge hade känts fjärran och svårnått. Något som i mångas mening kanske till och med tycktes ohållbart. Men tid och vatten slipar stenen, och idag har vi bland annat en andre vice talman som är kvinna. Idag är den allmänna rösträtten inte annat än självklar. Och 100 år senare kan vi se kvinnor i riksdagen, på chefsposterna, i de mansdominerade yrkena. En kvinna är din chef, en kvinna kör bärgningsbilen som drar upp din bil ur diket. På ett århundrade har vi kommit en bra bit på väg, och trots att vi har långt kvar att gå innan den här patriarkatsbojan nöts och går av i våran marsch, så har vi ändå uppnått saker som vi inte mer än dagdrömde om för 100 år sedan. Och det historien visar är att det som synes omöjligt är inte det. Och idag vet vi att det går. Vi kan se tillbaka och lära oss från våra framsteg, våra motgångar. Men 2019 står vi inför andra utmaningar, uråldriga och nya. Antirasism, feminism, socialism och en grönare framtid är stora ord. Det är delar av koncept som kan tyckas överväldigande, för tunga. Fina idéer, men kanske ouppnåeliga i dina ögon. Kanske andra lösningar, de här provisoriska, lätta lösningarna, känns som den enda vägen fram. Så är det inte. Orden som bär vikten av ett friskt och jämställt samhälle, en trygg och grön värld, ska kännas som ingenting. Lätt som att andas när vi axlar dem tillsammans. När alla lyfter samtidigt, stark som svag, ung som gammal och stor som liten. Det är upp till varje individ, men mer än så är det upp till oss tillsammans. Vi som är här idag och som tror på och vet att en annan värld är möjlig, det är våran uppgift att föra vårt hopp vidare. Och just nu så går det rätt bra. Vänsterfalangen breddar sig, intresset för vår miljö och vårt klimat ökar. Det går åt rätt håll, men det går för långsamt. För medan vårt stöd ökar så ser vi också mörka ting börja ta form och väga tungt på andra äden av gungbrädan. Miljöförstöring, högerextrema grupper, nya lagar som träder i kraft där man får stena ett par till döds för att de älskar varandra. Där man förbjuder transpersoner från att ta del i det militära. Inkomstklyftorna ökar, skolungdomar och gamla får sämre villkor för att mer pengar ska trilla ner i fickan på en aktieägare. Människor flyr sina land i fruktan för sina liv, för att mötas av orättvisa och illdåd i de länder som borde ta emot dem och dela med sig av sina resurser till de som lider. Bilderna är solklara, hemskheterna är verkliga, och inget går att ignorera för evigt. Det är vårt ansvar, vår plikt, att stå upp för dem som inte kan tala. Att lyfta dem som brutit ryggen i kampen mot ett bättre liv. Sköterskorna som jobbar tills de inte klarar mer. Ungdomarna som inte har någonstans att ta vägen. Det är dags nu. Det är dags att vända på den här förbannade pannkakan och rädda världen. Vad härligt. Tack Lovisa.